Tjenare alla storfiskare! Idag ska vi kombinera gammaldags fiske med nytt. Vi ska nämligen köra gamla beten och sen så ska vi testa lite nya beten i en liten roddbåt där bakom oss. Så nu tar vi och rullar den intressanta trailern. Gammaldags hederspinnare levererar kanske dagens största abborre. Jag vill ha den här Tobbe! Den är sjukt stor. Oh. Idag så är jag ute med Hössel August här och vi ska fiska i den där lilla båten där. Och vad symboliserar inte sommarfiske bättre än att fiska med gamla beten? Alltså riktiga klassiker. Som Hilo, Atom, Atomblast, Droppen, Reflex. Men sen så kan man inte bara fiska med gammalt utan man måste ju se lite vad som fungerar bäst. Så vi är med lite nya saker, kan vi testa lite olika. Så vad säger vi, ska vi titta på först på vilka beten vi ska köra med? Det gör vi. Och till den här sjön är det ganska jobbigt att gå ner. Så därför har vi bara med oss en låda med drag. Till exempel en klassisk Hilo, ett klassiskt Atom, en Berkley, lite nyare Berkley Spintail eller en Hollow Belly. När man fiskar sån här liten sjö så behöver inte med så mycket utrustning utan jag bara med ett abborrespö, ett gäddspö och August har bara med sig ett sånt där orange-spö som kan fiska både gädda och abborre. Och när man fiskar så här, vet du, det gammaldags, så ska man självklart ha såna här stövlar på sig. Och en annan anledning till att vi har stövlar är också att det är sjukt gyttigt där för att komma ut till båten. Så vi ska gå till nu, för nu är jag ganska fiskesugen. Rätt så gyttigt här, August. Ja, det är inte helt lätt att gå ner. Vad har du årorna då? Årorna, ja. Just det. De hade jag ju när jag gifte mig. Du vet, just married, rodde båt. Sådär. Här får ni se bild på det. Ja. Vad gör vi, Tobbe? Vad tror du, kan vi ta en pinne? Alltså det är ingen stor sjö. Det blir verkligen så här antikt fiske nu. Det där var 10 minuter ödsrande av fisketiden, men äntligen så har vi hittat en pinne som jag tror kan fungera. Nu har vi kommit till den stora frågan, vem ska börja med vad? Vad vill du börja med, August? Vill du börja med gamla eller de nya betorna? Gamla. Jag också. Du kör som Edvin alltid gör. Ja. Sten, sax, påse. 1, 2, 3. Jag vann! Ja. Det var All stuff till mig. tur kallas det. Tur. Läsa dina tankar. Oj, vad ska man välja här? Nej, vi kör klassisk Atom. Abborre. Då August började fiska gädda med den där atomen så tänkte jag att jag också ska börja fiska gädda. Så då kör jag med denna Berkley Hollow Belly. Och det som är så coolt med denna är att den är liksom ihålig här i mitten. Vilket gör att man kan liksom rigga, man får bättre krokning på dem när den sjunker upp så här. Man kan även rigga den väldigt bra med weedless krok, vilket vi kommer göra senare. Och här kan ni tycka att det är himla mycket bakom här. Men vet gäddorna, så här på sommaren, jag brukar sluka det med hull och hår. Så man behöver inte ha en extra krok, det kan bara skada gäddorna. Utan om man fiskar stora gäddor så här på sommaren så kan man lika väl bara ha en enkel krok så här på ryggen. En timmes fiske med old school, beten för mig. Och en timmes fiske med nyare beten för Tobias. Och efter första timmen så byter vi. Och nu är det dags för första kastet. Alltså jag är faktiskt riktigt taggad. Det känns som det kommer bli en bra dag idag. Kör lite gamla beten, kör lite nya. Och kör så här lite kul fiske, en liten båt, en sån här liten sjö. Och bra väder. Detta kommer bli bra alltså. Åh, fisk! Jag har! Ja, den var inte stor. Nu ska vi se här. Aj! Nej! Jag missade den stora grisen alltså. Vad ledsen jag blir. Vad glad jag blev. Nej, det blev jag inte. Men det var bara för att jag försökte bärsla. Vi har ingen hår med oss. Nej, allt har vi glömt idag, Tobbe. Glömt, ja. Ja, men det var... Du kan säga så här. Att jag tycker den räknas. För om jag hade haft en hov så hade vi kunnat landa den. Skitsnack. Så den räknas. Den var inte superstor heller. Så de nya beten ska utklassa de gamla. 1-0 på min. Du måste få upp dem. Nej, det där räknas. Leader touch. Ja, men det hade kunnat om jag ville. Fisk.
Den här är stor, Tobbe. Jag drar de riktigt stora fiskarna här nu. Kolla här. En liten gädda tänkte jag säga. Abborre tänkte jag säga. Ja, jag tycker ju det här är mer 1-0, men jag vet inte vad ni tycker. 1-1. 1-1, okej då. Vi kör i den. Så, bra jobbat. Nu kör vi vidare. Båda gäddorna tog in till det här gräset eller vassen eller vad man säger här inne. Så jag tror vi ska fiska av mycket på kanter så. Jag tror det kan vara bra. Vasskanter och gräskanter och så. Jag provar. Igen. Fisk. Kan vara en abborre här. Jag fick ett napp. Ja då. Det är faktiskt en fin liten abborre. Är det. Kolla. På det klassiska tomet. Vad tjockt det var. Ja, jättehög alltså. Måste vara för alla grisiga gäddor här som finns här. Ja, jag visste väl att det här gamla atomet skulle leverera den här. Abborrefärg levererar borre. Ja, det är bra det. 2-1 då, Tobbe. Ja. Och nu åker den tillbaka. Släpper vi den här. Oh, hej. Ja, snyggt va? High five, Tobbe. Nu blev det en abborre för August där, och ofta när man får en abborre ska man få flera, så jag tänker att vi kör ju inte så att vi måste fånga gäddor då, utan nu fick han en abborre. Då tänker jag att jag byter också till något abborrebete eller för något lite mindre, kan jag också få en liten fin abborre. Tar jag och testar en sån här istället, en Berkley Pulse Spintail, och det som är så häftigt med denna är att den har 2 spinnarblad, och när man kastar ut och fiskar med den så sjunker den i droppet alltså. Den paddlar även när den sjunker, och det är riktigt effektivt när man fiskar abborre, så denna tror jag verkligen på. Får vi se om det är någon borre hemma då. Men han fick ju en där. Så då borde det förmodligen finnas flera. Där! Fisk! Jag har den. Den tog på droppet. Det kan vara en fin abborre. Det är en fin abborre. Jag sa att jag skulle leverera med spinnare. Var är hoven, August? Var är hoven, ja? Var är hoven? Ska du göra en bäs? Vi kör bäs på borren. Oj! Ja. Kom hit med dig. Titta vad cool den var. Det är sjukt vad höga de är i denna sjön alltså. Oh. Jag har aldrig sett några sådana höga. Alltså, titta bara på puckelnacken här. Riktigt fin abborre alltså. Så jag bara krokar av den. Det blir denna som levererar mängder med borrar. Så jag släpper i den igen. Och sen så står det: hej då. En gädda till gammalt, en gädda till nytt, en abborre till gammalt och en abborre till nytt. Så det är himla jämnt. Så det verkar som allting fungerar. Det är inte bara, ja, kör med både gamla och nya saker. Men vi har ändå många timmar kvar. Mycket kan hända. Mycket kan hända. Hade. Det var dunk. Där! Jag fick den! Precis vid båten. Bärslandning på den här alltså. Det roliga var att jag sa att nu hade jag något stöt här. Och nu får du ta det lugnt med det. Jag ska släppa i det. Bara du är still. Men jag kände verkligen att jag hade något stöt i början av kastet. Och bara, nu hade den abborre här. Det dunkar till och sen så vevar vi in till båten. Och då kommer denna hugger 1 meter framför båten. Också jättehög. Men den har faktiskt lite mer silvrig än den förra. Och August, han fick en liten gädda innan. Och nu fick jag den abborren. Så det står faktiskt, jag kan ta och släppa tillbaka den. Så står det 4-4. Nej, 4-3. Så nu står det 4-3 till de gamla. Men jag ska ta och kolla klockan nu. Och se om det är dags att byta. Se på tusan. Jag skulle bytt för 3 minuter sedan. Hej då. Ja. Här har vi den lilla godispåsen. Och jag tror att jag kommer välja, när jag ska köra med klassiska beten nu, en gammal hederlig reflexspinnare som ser ut så här. Den kommer leverera garanterat. Både gädda och borre. Här har det jättemycket sån här rött, sån här attraktionssak. Och det är alltid hett med fiskar med abborre. Har man en liten huggpunkt som man hugger på. Sen också när abborren kommer och suger in betet så här. Så har den liksom, om det är lite mer sånt där fjäder och sånt, så är det lättare för abborren att suga in den. Gäddan attackerar mer, men abborren bara öppnar munnen och suger in det. Och lite fjädrar så
sugs som fjädrarna in lättare i munnen. Så det är därför det finns så mycket fjädrar också. Har jag lärt mig av Fredrik Chedian. I hela friden är det här jag krokar på. Alltså, tjena, gädda. Nej, shit. Wow. Jag vet inte riktigt, vi har ingen hov eller någonting här. Om man bestämmer sig nu för att han vill gå, då gör han det. Titta. Jäklar! Nu är det bara hoppas att allt håller här nu. Ska jag hjälpa dig att ta den? Ja, det är kanske att du behöver göra det. Ska se här. Så jag... Alltså det är fin! En riktigt fin gädda. Jag trodde inte det här när jag satte på den här lilla jiggen. Jag vill ha den här Tobbe. Den är sjukt stor. Ja. Men jag lägger ner kameran och hjälper dig med gubben. Gör det. Shit, vilket hugg alltså. Det bara tog tvärstopp. Nu får du faktiskt hjälpa mig här lite. Den kommer här nu. Det är väldigt... Alltså det är väldigt osäkert sånt här när vi kör. Men nu har jag ändå någon 60 så det är... Oh! Det är fan nästan meter alltså, nästan. Ska vi se här. Oh! Tjena vad jag blev blöt. Är du med nu då? Ja. Oh! Nej men inte igen. Sluta med det. Nu kommer du. Ja då. Oh, tjenare! Åh, August! Vad hände här? Helt sjukt. Helt galet. Det här är nog en meter tror jag. Ja. Men hörni, det är sommar. Vi ska faktiskt vara i med den här väldigt, väldigt snabbt nu. Men jag ska bara berätta. Den här stora gäddan högg på denna lilla jiggen. Men vi måste i med den nu. Ja. Typ meter. Vi ska släppa i den direkt här nu. Helt sjukt. Helt galet alltså. En riktigt fin gädda i den här lilla sjön. Way! Helt sjukt. Helt galet alltså. Nej, meter fisk på, ja hur lång var den? Typ 7 centimeter jigg. Nej hörni, man kan få stor fisk på små grejer, inga problem. Det har vi bevisat nu verkligen. Alltså jag tänkte fiska abborre när jag satte på den här lilla Berkley Power Swimmern. Den är inte mer än 7-8 centimeter kanske. Och det var den som gäddan ville ha. Och då har vi ändå stått här och nött med skeddrag, spinnare, typ spinnerblade av något slag. Och det var det här jag ville ha. Sjukt häftigt alltså. Jag kör med den ett tag till. Om inte August hade glömt årorna när han gifte sig så tror jag faktiskt inte att han hade fått den där gäddan. För vi har varit på 2 ställen. Först var vi där uppe och sen så gled den ner hit. Men vi sa hela tiden att ska vi flytta på oss? Men varken August eller jag orkar liksom rova upp med en pinne bara. Så det blir att vi stannar kvar på detta stället och verkligen nött. Och det verkar vara det som gällde för att få den gäddan. Om inte vi har stått kvar och nött här i typ en timme, 40 minuter så hade nog inte August fått den där. Så ja, ibland så kan det faktiskt vara bra att köra med lite småbåtar för då blir det att man nöter mer på ställena och inte åker runt så mycket. Alltså ska vi flytta nu Tobbe eller ska vi ta några kast till? Vem vet, vi kanske drar en borre här nu på över kilot istället också. Då tar vi några kast till då. Några kast till, sen måste vi flytta. Nu är vi klara med denna sjön. Vi kände att 2 timmar här, det var fullt tillräckligt eftersom den är så himla liten. Dessutom var vi tvungna att använda en sån där pinne för att ta oss fram. Så nu är vi tanken att vi ska byta sjö, ta min stora båt. Men innan vi gör det ska vi åka hem till dig och vi ska grilla. Men först resultatet. Ja. Tror vi väl. Men det är inte slut för idag. Nej. Utan det är bara resultatet i första sjön. Gamla beten leder med 5. Och... nej, vänta. Jo då. Så är det. Och nya beten har 4. Japp.
Så 5-4. 5-4. Jag drar min truckdriven sång 24 meter lång. För jag har som smak för bilar med flock. Det här är andra gången som jag fiskar denna sjön och förra gången så var det liksom, jag vill fiska i en halvtimme max eller någonting sånt. Så August, du som vet hur man gör, vad ska vi, nu står vi typ mitt i sjön här. Jag tänker så här att vi har runt om här så har vi olika växtbälten med näckrosor, gräs och allt möjligt sånt. Och sen utanför det så har vi ungefär en 3 meter ungefär. Och där tror jag vi kan hitta abborre och gädda runt om här. Så får vi nog fiska av rätt mycket tror jag. Och nu är det så att jag körde med gammalt förra timmen. Så nu får jag byta till nytt. Så nu måste jag hitta ett betet till igen här som jag ska köra med. I förra sjön så fick jag den största abborren på denna Berkley Pulse Spintail. Och här så är det typ 3 meter och det är sommar, varmt i vattnet. Så då satte jag på en 21 gram. Och då så kommer man, tror jag man kan söka av här väldigt bra för abborre. Ska se om det kan, ja, om det är melodin och bara byter till någonting annat. Men först ska jag fiska abborre. Risk. Tror du abborre här. Fick första hugget här. Ganska rejält hugg. Bytte till droppenspinnan här. Det är inte så lite. Nej, inte så lite. Nej. Mycket nice alltså. Mycket nice. Ganska fin abborre direkt här. Verkar ändå som att vi har prickat hyfsat rätt ändå här. Nu åker ni igen för det finns ofta fler där. Så vi vill gärna ha dem. I med dig. Hej då. Åh, jävlar, vilket hugg! Vilket hugg! Jag missade såklart, men vilket hugg, jag tror det. Det kändes som någon håller på att slita spöet ur handen på mig. Oh, fisken! Oh. Nej, jag kan inte säga. Jag kan inte säga vad det är. Det kan vara både abborre och gädda. Här kommer det. Det är en stor abborre! En riktig grisabborre. Oh, den sitter dåligt. Ska du ha hov? Ja, har du hov eller? Ja, ja. Wow! Nice! Precis! Hugger den här fina abborren. Vilken gris! Ja. Oh, där. Fin. Borre. Borre. Är det en gädda? Nu börjar det bli spännande här. Vi kan fiska 1 timme och 40 minuter till. Och nu står det 13-13 när jag drog denna lilla gäddan. Så. Bara lite posering med den. Tillbaka. Och sen så kollar man tafsen som en pikey. Men den ser OK ut. Ja, bara kör vidare. Tobbe, nu leder gammalt med 14-13. Så, drar vi den. Perfekt, kör vi vidare. Nu är timmen slagen. Vi har exakt 1 timme kvar att fiska innan vi ska sluta. Och då tänkte vi så här att jag kör med en spinnare sista tiden. En gammaldags hedlig spinnare. Och du kör med en nydags gammal hedlig jigg. En gammal liten jigg här ja. En ny jigg. Ja, så det blir lite jigg mot spinnare sista timmen. Bara tuta på då. Ja, kör vi då. Första kastet på sista timmen. Ja, fisk! Nej. Fin abborre! Oh. Wow.
Oj! Yes! Oj, oj, oj. Oj. Gris. Den är inte liten, Tobbe. Det är nog ja, den är fin. Ett av de första kasten på den nya timmen. Spinnare levererar, en gammaldags hederlig spinnare levererar kanske dagens största abborre. Titta, hederlig droppenspinnare. Det man börjar fiska med. Och den är ju himla tjock också. Den största abborren hittills har varit 39 cm. Får vi se hur lång den där abborren är då. Är den samma? Kortare? Nej, den är nog banne med 40 precis om vi trycker ihop lite där. Ja då, 40. Ja. Oj! 40 prick. Jättefin abborre alltså. Och jag skulle kunna tänka mig att den väger ju lätt över kilot. Den är sjukt tjock. Så vi släpper i den. Hej då! Lev ett bra liv! Det där innebär att det står 15-14 till de gamla betena. Så, men det är ändå ganska mycket tid kvar. Det var ju bara första eller andra kastet på nya timmen. Så ja, vi vill bara fortsätta nöta. Se om du kan få någonting på jigg. Ja, det tror jag absolut. Det kommer smälla fler här tror jag. Ja, nu är det ju hett för nu är det kväll. Och kvällen brukar alltid vara bra för abborre. Så, vi kör på. Vi kör på helt enkelt. Vad händer, Tobbe? En till fin borre. Är det så? Ja. Ja, det är det. Den är inte lika stor men den är fin. Det blir nog Absolut. bästlandning på denna. Ingen tid att hova nu. Han spottade upp en fisk med. Fast denna var ju stor. Ja, skaplig var den. Inte riktigt som den förra, men ändå en fin abborre. Ja, alltså titta på den. Ja, verkligen. Titta vad fin. I med den snabbt nu, Tobbe. Ja. Kör vidare. Där, fisk. Sista kastet. Det var en stor som föll efter. Sjukt. Sista fisken. Jävlar. Jag släppte den. Jag ska bara ta ett litet kast igen när jag har stora. Ja, fisk. Det är ju egentligen över. Men båda var tvungna att ta ett sista kast ändå. Ja, och vi sa det att min jigg landade bara och så var det tungt. Där lossnade den. Dunk. Det får avsluta den här dagen. Vad säger du, Tobbe? Det får det. Man kan ju inte klaga på fisket idag. Vi har fått en metergris och en kilosabborre. Och så fick du någon abborre som var där runt kilot också. Så det är helt klart. Och det blev, jag tror det var 19 till gamla och 16 till moderna beten. Så. Och det som jag tyckte stack ut lite, det var ju ändå droppenspinnan. Om jag får säga ett drag som har stuckit ut lite extra idag så är det droppen ändå. Ja, särskilt sista timmen. Ja. Men ja. Men även så här lite till allround-bete så. Så det går fiska jättebra med de gamla betena också. Och om ni vill se mer sådana här filmer, se till att kommentera vilket av de dragen vi kört med idag som ni tycker mest om. Och så också till att gilla filmen och prenumerera så att ni inte missar fler filmer. Och följ oss på Instagram, länkar finns i beskrivningen. Ha det bra, storfiskare! Hej då! Tja!